Nu ska vi tala om Dan Andersson som var din svåger. Hur började er vänskap? Han kom till mitt föräldrahem 1918 och var sommaren 1918-1920. Och då umgicks jag med honom och min syster Olga så att säga dagligen. Det var mycket känsliga år när man är i 14-årsåldern. Och då lärde jag mig personligen hans visor som han mycket gärna sjöng. Och det var en mycket levande familjemiljö i vårt hem med litteratur och konst och musik. Så det var så naturligt, han trivdes bland oss. Och när han dog 1920 så var det stor sorg. Men när han hittade sin hustru, min syster Olga, så hade hon flyttat till Dalarna, till Gonäs. Och då möttes de där och han blev blixtförälskad i Olga och de förlovade sig 1917. Och gifte sig 1918 som jag nämnde. Och det var vår första möte med, mitt första möte med Dan Andersson. Han hade varsel om sin egen död. Oh ja, mycket. Han talade dagligen nästan om han ville dö under sömn till exempel. Han hade nästan idéer hur han ville dö. Hur dog han? Han dog cyanväteförgiftad på ett hotellrum. Hotell Hellman, Bryggargatan i Stockholm. Och han förolyckades samtidigt med en livförsäkringsinspektör som dog vid. Men han dog under sömn, faktiskt. Hur många utav Dan Anderssons dikter har du tonsatt? Ja, det är 30-tal minst. Det är inte fråga om mängden här, utan jag höll då hans melodi levande. Efter 1922 började jag tonsätta Jag väntar vid min stockeld och Hemlängtan och Om afton, där sångarna centrala. Och sen sjöng jag bort sorgen för Olga med att hålla visorna levande. Och sen blev det faktiskt grunden till mitt vissjungande. Utav alla de författare, poeter som du har tonsatt. Vi kan nämna Bo Sättelind. Ja, han är fortfarande levande numera. Vi kan nämna Gabriel Jönsson. Åh ja, hans Flicka från Backafall har gått över hela världen. Vem ska vi mer nämna som vi inte har nämnt i programmet? Ja, det är ju Fridegård och det är ju många, många fler. Jag hinner inte räkna upp alla här, men väldigt många. 500 tonsättningar har du hunnit bli i alla fall. Vilken av de här melodierna som du har skrivit har varit mest besjungna? Ja, Backafall var ju, ansåg jag vara den mest sjungna i hela världen. Men nu har Jag väntar gått förbi rent statistiskt och slagit igenom något alldeles enormt därför att den har blivit översatt till spanska och befunnits på spansktoppen i icke mindre 60 veckor, vilket är något häpnadsväckande för mig personligen, en sån triumf. Får vi höra den nu? Ja, det passar väl, jag tycker, till brasan här att jag sjunger kolarvisan. Det är ju centrala för människan, elden och kärleken och ungdomen. Jag väntar vid min stockeld medan timmarna skrida, medan stjärnorna vandra och nätterna gå. Jag väntar på en kvinna från färdvägar vida, den käraste, den käraste med ögon blå. Jag har tänkt mig en vandrande snöhöllblomma och drömde om ett skälvande, jäckande skratt. Jag trodde jag såg den mest älskade komma genom skogen, över hedarna, en snötung natt. Glatt ville jag min drömda på händerna bära, genom snåren dit bort där min koja står. Och höja ett jublande rop till min kära, välkommen du som väntats i ensamma år. Jag väntar vid min mila medan timmar
sommarna lida, medan skogarna sjunga och skyarna gå. Jag väntar på en vandrerska från färdvägar vida. Den käraste, den käraste med ögon.